Bergqvist som sökte en djupledes löpning. Bollen mot Kardum. Vad är det för färg på det kortet? Rött kort på Lundberg fram mot banan. Söker läge för skottspelare. Kort på Kinnander som skjuter boll. 1-0 för i Estona när fjolårets skyttegång får igång sitt mål. Skjuter riktigt ordentligt kanske den här. Banan spelar på Kossik. Som spelar Lundberg djup. Lundberg in i straffområdet. Bra läge för Torn. Lundberg in centralt. Öppet mål. Klackas undan. Kinnander. Kinnander skjuter i mål. Anton Kinnander, fjolårets skyttekung. Han är på gång officiellt. Sitt andra mål i matchen. Sitt fjärde totalt denna säsongen. När Torn utökas i ledningen från 1 till 2-0. Och Anton Kinnander med sitt andra mål i matchen.